Rickard Norling, seger borta mot Sirius, tankar efteråt? En match med två helt olika ansikten. Första halvlek gör Sirius en bra halvlek. Andra halvlek så gör vi en bra halvlek. Och vi är tillräckligt bra, tillräckligt starka att vinna när det är så där att man har varsin halvlek. Nej, vi får inte till det första då, som du förstår. Och den passivitet som vi visade då och att det var på något sätt att vi kände att nu gjorde vi mål igen, nu kommer det här ordna sig en gång till. Det kom inte vi ur efter vårat mål, skulle jag vilja säga, första halvlek. Och det tog vi in med oss in i paus, så ibland är det tur att det finns paus så man kan snacka ihop sig och göra lite justeringar. Och den här gången så följde sig väl ut och vi vinner och vänder, och därmed så stärker vi ju gruppkänslan ytterligare. Två byten i paus, ganska ovanligt så snabbt, två byten. Vad tänkte du där? Alltså, det är många som har spelat mycket och de har kämpat ett tag, och vi fick utan på startlinjen här igen, och samma med Henok, och det fanns de på bänken som då hade mycket spring i benen, och ja, det var växeldrog idag utan att någon på något sätt ska ha skit för att man var extra dålig och sådär. Utan det fanns, energin fanns på andra ben idag. Du valde att byta in Nico i paus. Vad var det du ville få ut av honom? Ja, han är ju en frisk fläkt och väldigt rörlig, och vi var inte det i första halvlek, så att det var ju naturligt. Och sen så dessutom flytta fram Yassin ytterligare ett steg framåt i planen, gjorde ju då att tillsammans så vart det väldigt mycket rörelse helt plötsligt. Och det är ju otroligt. Man vill ju ge Nicolas ett fång med blommor, för att han har liksom gnuggat på och inte visat någon tendens till att tycka synd om sig själv, vilket han mycket väl skulle kunna göra. Han är på andra sidan jordklotet och spelar fotboll, eller skulle spela fotboll men hamnar på bänken. Men fortsätter att förbereda sig, och sen nu när han väl får chansen så är det ju uppenbart att han är redo. Han har bollträffen och han har framförallt orken. Han springer som ett jehu i 45 minuter. Det är tillräckligt för nästan 90. Så han är bra för AIK, det är bara att konstatera. Det är inte bara det att han smälter in i klubben som den personen är, utan även rent sportsligt visar han ju här prov på någonting som är värt att älska.